Säsongen 2024-2025 är igång. Och precis som förra året ska HV71 åka till Visby för försäsongsturnering. Visby, Oskarshamn och Malmö ska stå för motståndet i Svenska Spel Trophy som spelas i Visby ishall. Och det är just på Gotland som säsongens andra del av HVTV All Access utspelar sig. Det är tisdag den 13 augusti när HV71 anländer till Visby. Laget ska åka direkt från färjan för att träna i Visby ishall. Och tränarna går igenom den kommande träningen på bussen. I don't feel very humble when I go over the drills with glasses on. So I'm gonna take them off for you. We're gonna have a guy coming like that. So imagine it will be like in a game. They have the puck here. We have a centerman. We're gonna hit him. He's gonna hit him, and then he's gonna swing away. So kind of like we'll figure it out how to name. Early morning, bus, load, train, playing, whatever we have done. It's been a long day. With that being said, I expect us to have a good practice. There's no excuses here for not being really fucking good and be ready to go from start, okay? We're gonna do drills that you guys have done before, so we know what we're doing out there. So we're starting with the one we had yesterday. So we're gonna have blue D's here. Should we play Herman instead of Lens and let Lens rest? Just the thought that I had. So that would mean that we will dress 12 forwards and 6 Ds. I don't have a problem doing that. If somebody goes down, let them play. Or should we dress 13 forwards? So that would be either we're going with Lens, Måns, and HP. Or we're gonna go with Herman, Måns, HP. Do Adam needs to play 3 games? If he does? No, he doesn't. No, he doesn't. So we should go with Herman then? And Lens stays off the ice? Yes, I think that's a good idea. That's a good idea? Yes. Okay, so we gotta change. Onsdag morgon och idag ska säsongens första match spelas. Värdlaget Visby-Roma ska stå för motståndet och tränarna samlas på hotellet inför matchmötet. If you want them after, I can take them at the same time and go with AP and Engsund. They have 15 minutes there too. It's your decision, but we have two. I mean, the drills we do are pretty conditioning oriented. Okay, so you can make some of your things with some load.
Yeah. Okay. And you guys can talk that out. So talk it out, what type of drills, how long the skate will be and how much rest it should be, and then build your drills up. Laget ansluter en stund senare och Fredrik Stillman står för genomgången som har fokus på defensiven. Clear the zone. One player going. Second player mirroring. Right behind. See what's gonna happen. Come back. Replace. Keep pressuring. Just like this. Next player goes back. First player goes. All the way. To make them unorganized. We decide when they make plays. Väl i ishallen fortsätter backtränaren Fredrik Stillman och tränaren Anton Blomqvist snacket med de formationer som är uppsatta inför kvällen. Ingenting annat. Du behöver inte hålla på med några offensiva rörelser eller någonting, utan det viktiga är att defensiven sitter och att puckspelet sitter nerifrån. Sätt passen rätt. Håll inte på kladden. Då har vi två huvudfokus som går. Sätter vi dem så kommer det gå bra. Så har vi bra ingång. Så det vart jag vill komma. Det är svårt motstånd. Lätt att underskatta. En och en halv timme till matchstart och spelarna går igenom sina rutiner inför matchen. Nedsläpp närmar sig inför säsongens första match och några avslutande ord i omklädningsrummet innan laget åker in på isen. Okay, game time. Long time no see. Couple things. Take care of the puck. Okay, we haven't played a game in a long time, so the game is probably going to feel very, very high tempo from the beginning. After a couple shifts, it's going to slow down for you guys. Okay, so you guys be fine. So the first lineup of the year, we're going to go with Stakje, Tika, Igge, Alsing, Alkvist, Pico. That's it, let's go! Pucken är släppt i premiären. Och kanske är det ett litet övertaggat HV71 som tar 2 tidiga utvisningar i matchen. Men laget spelar bra i boxplay. Och när man sedan är 5 mot 5 kan nyförvärvet Jona Lotto ge HV71 ledningen. Den ledningen ökar Måns Lindbäck på ett par minuter senare. Och i pausen står det 2-0 på tavlan. If we get a lot of zone time, we're going to be able to rest with the puck. It's going to be a lot more fun than playing in zone. Okay, so the change is the key in this period. Antingen får du jobba bredare så att du får så du inte bara blöter droppar liksom. För då täcker vi inte samman. Nej. Du är ändå. Men jag tycker det var bra att några backskott som du ser hela vägen bara för att du jobbar högt. Ja, det är bra. Snacka Ja, jag snackar, men de gör lite more bäst. Har vi. Skanna. I den andra perioden kontrollerade HV71 spelet och kunde gå ifrån ytterligare målmässigt. Först gjorde Henrik Borgström 3-0 och sedan kunde Herman Träff sätta 4-0. Men det var inte bara mål i den andra perioden. Backen Viktor Sjöholm fick en smäll och i pausen tvingades Dr. Jonas Karlman ta fram nål och tråd för att sy några stygn i HV-backens kind. Ja, men det var lite djupare jakt. Alltså han fick 2 stygn där i periodpausen. Sen lappade ihop honom där. Men inget mer än så.
Ja, men det är ju ganska vanligt tyvärr med skador i ansiktet i ishockey. Jag tycker att de borde kunna ha ett heltäckande skydd, men där är vi inte riktigt än i alla fall. Men kanske i framtiden. Så det händer väl säkert en 10 gånger per säsong åtminstone. I den tredje perioden pressade HV71 på för ytterligare mål. Men slutsiffrorna stannade på 4-0 i premiären. Alla går ungefär runt med samma känsla just nu att det är mycket nytt och det är mycket som ska sättas. Och det är där vi är också. Så det är bara att hålla linjen. Jag tycker vi har en tydlig plan utifrån hur vi vill se ut. Vi vet vilken produkt vi vill sätta på isen. 21 september tror jag det är borta i Växjö och vägen dit kommer vara både massa bra saker och mindre bra saker. Och det gäller att paketera det så att vi hittar rätt över tid och spelar till vår identitet. Ja, jag kan köra. Ja, det var ganska enkelt, men nollan. Matchens lever. Grattis! Ja. Nej, jag gör det inte så mycket idag, men bra match grabbar. Hipp hipp! Hurra, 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 hurra! Efter några timmars välbehövlig sömn ska gårdagens premiär analyseras av både spelare och tränare. Sedan är det dags för isträning igen. Forwarden åker in så, backar upp hit. Och sen den andra går på en centerbåge så han kommer så under. Han ska gå riktigt djupt. Så man ska kunna skarva ner den så man vill. Eller ska man kunna ta in den, droppa den. Eller så ska man kunna chippa den på ytan. Så gör vi det. Så det blir en reverse och så blir det en hård rim. Och sen så byter vi. Och därför kan vi inte ha puckar här. Nej. Så då får vi ha puckar så flyger de ju här och de flyger hit. Och så gör vi det och sen så flyttar vi puckarna då efter hälften. Hugo Alnefelt är tillbaka i HV71 efter några år i Nordamerika. Och vistelsen på Gotland ger också HV-målvakten lite hemkänsla. Sedan några år tillbaka har familjen ett sommarhus på ön. Och när laget tar en matchledig torsdag passar det bra att åka och titta till huset. Nej, det är jättehärligt här ute. Det känns nästan som man är utomlands. På något konstigt sätt, men det är väldigt mysigt. Det finns mycket att göra. Bra mat, bra utsikter. Så det finns mycket bra semesterställen liksom. Jätteskönt att komma hit liksom och kunna ha någonstans att åka iväg på, ja, när man är ledig och så, och träffa familjen och vänner och så. Så det är en liten frizon skulle jag ändå säga. Man kan tänka på annat och återhämta sig. Ja, men det är faktiskt pappa som har ritat mycket av det här huset. Så jag är också lite arkitektintresserad, så jag tycker det är väldigt coolt. Och farfar var ju arkitekt han också. Så jag kommer ihåg att pappa sa att han visade ritningarna för farfar precis. Ja, farfar var ju väldigt gammal, han blev 99 år. Så han fick se dem i alla fall innan han gick bort. Så det var lite fint, tycker jag.
Så arkitektritandet går vidare i familjen. Jag skulle säga att jag har blivit rätt bra på det här nu. De har ju varit här hela sommaren. Då har jag varit hemma i Stockholm själv i huset hemma. Och då har jag ju fått vara på vattna blommor duty. Ingen aning om hur mycket vatten det ska vara, men det blir bra. Nej, men den första tiden nu sen jag kom tillbaks, eller vi alla kom tillbaks efter sommaruppehållet, har ju varit intensivt, men mycket kul. Man är liksom, nu känner man att man verkligen lär känna gruppen och ledare och spelare och alla runt omkring, och det känns jätteskönt att dra igång det liksom, och att man känner sig trygg och bekväm med varandra. Så det har varit en bra första tid, skulle jag säga. Här har vi min hörna som jag inte har använt så mycket ännu, men det är gymmet då. Det är lite skitigt här, men jäkligt skönt att ha så här på ett landställe, att man kan vara här under sommaren och verkligen njuta av att vara här och inte känna att man behöver dra någonstans och träna. Så jag har ju det mesta, lite hantlar, skivstång, lite medicinbollar, hoppgrej. Det här är ju jäkligt schyssta grejer faktiskt. Från Jönköping. Och här, det är väldigt långgrunt, så brukar jag fiska lite efter havsöring. Det är jäkligt häftigt när det är säsong för det. Rätt harmoniskt att stå här ute. Det är sånt jag gör på fritiden. Vi är 3 dagar inne i Gotlandsresan. Och på fredagen ska bland annat Hugo Alnefelt göra säsongsdebut när HV71 ska möta Oskarshamn. Laget samlas tidigt i ishallen och assisterande tränaren Johan Davidsson samlar till sig Herman Träff och Hugo Pettersson för att ge lite feedback på förra matchen. Så att ni inte hamnar bakom varandra. Här är bra position. Är den fria ytan, du är på väg. Men så fort som möjligt, när du ser att han åker neråt, häng med lite liksom. Ja. Om du ser att den ytan finns. För lägger han så mycket fokus på Loto här, då ska du vara redo. Ja. Jag menar, får du den passen där, han är ju fullt fokuserad på din rygg. Ja. Och åker du ner dit, kanske han blir orolig och sticker lite häråt. Och då är det du som blir fri. Mm. Så hela tiden får det där samarbetet mellan er. Två mot två i hörnet. Du kommer och hämtar pucken. Boom! Attack! För nu är 2 man borta. Och vi är ju 1 man med på banan. Vilket betyder att det borde bli någon fri. Om någon går på dig så borde ju någon av de här 2 bli fria. Och det här tänkte jag ta med Frasse, att här, du behöver inte tveka. Puff, in här. Du står helt perfekt. Vi har liksom, det är ingenting. Båda är fokuserade på dig. Går jag lite till. Spelarna och ledarna gör sig redo för match 2. Och tränaren Anton Blomqvist eldar igång laget inför nedsläpp. Make sure we do it crispy. If we do those things, if we can stay consistent with those things,
our regroups, our offense, our playing with the possession, all those things are going to come. So start in the right end. Make sure we bring energy from the start here and set the tone. Okay, so we're going to go with Herman, Tika, Igge, Alsing, Hallqvist, Hugo. That's it. Matchinledningen präglades av utvisningar och det var HV71 som tog flest. Men återigen stod boxplay-enheten för ett bra jobb och första perioden slutade mållös. So it's center that we reverse to. So he talks reverse and he have all the time in the world. Yeah. So center straight home, help the D, talk loud, and then we're out of there. Yeah. Because the other D is on blue line. That is it. Yeah. The effort in our back check is unbelievable. Everybody's working hard. We didn't have a whole lot of recruiting, but the two biggest issues we have in this period, obviously penalties. Okay, I'm going to take that. We can't do that. That's not playing winning hockey. And the second thing is that we're playing one and done in the offensive zone. Den andra perioden blev i motsatsen till den första ett riktigt målkalas. Isak Brännström visade vägen för HV71 med 2 mål och 1 assist när HV71 gick upp till en 3-0-ledning. Men Oskarshamn kom tillbaka efter 2 snabba mål och 3-2 i den andra pausen. I would like to see how we respond to that as a group. Okay, I think we're in a good position. A lot of games is going to look like this. It's going to be up and down. Our power play is fucking on the heat. Our PK is doing a lot of good things. Okay, so we're in a good spot here. We know that we need to play our best hockey here in the third, but we need to be a little bit quicker from down low and make sure that we move the puck. When we give the pressure, you go first. Yeah. It's good. I go after. Okay. Yeah. So you say you go. I go after. Yeah. So I go every time. Yeah, you go first. Den tredje perioden var bara 1 minut gammal när Isak Brännström gjorde sitt 3:e mål för kvällen. Och trots att Oskarshamn reducerade kunde HV71 vinna även turneringens andra match till HV-klackens jubel. HV71 spelar bäst ändå, vi sjunger We like the effort out there. I'm gonna give it to Isak. 3 goals, amazing performance. Yeah, sorry about the last penalty there, but yeah, good win. Wasn't our best. It's a process, and let's win the last game here. Yes. Hip hip! Hurra, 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 hurra! Ett annat nyförvärv med förflutet i HV71 är Oskar Engsund. Den tuffa backen har inte spelat de 2 första matcherna på Gotland. Men när HV71 ska möta Malmö Redhawks på lördagen är det dags för debut. Det ska bli kul att spela mot Malmö första matchen. Alltid kommer vara lite säkert nervöst. Mycket tankar som går hur man ska spela, nya spelsystemet och allt det här. Men jag är riktigt laddad på att dra på mig HV-dressen här och spela första matchen. Det är väldigt viktigt att få ihop gruppen när man åker iväg på såna här grejer. Det känns som att man får ihop gruppen riktigt tight. Så det är lättare att ställa krav, skrika på någon som gör fel kanske. Rätta till saker utan att man ska bli ovänner och gå och störa sig på varandra resten av säsongen. Så det är väldigt viktigt tycker jag i alla fall. Och som vi fick igår då en dag och hänga på stranden tillsammans och ja, bara umgås liksom. Så det är viktigt. Going Luto, Tika, Stacke, Alsing, Hallqvist, Pico.
Matchen är igång och bjuder på ett högt tempo när lagen byter chanser med varandra. Men båda lagen visade upp en bra defensiv och det blev inga mål i den första perioden. Short shifts, changing offensively. That's going to be the key. We know that. You're going to hear me saying that all year. Change offensively. If you have the chance after 20 seconds, don't be staying out there. Get off. Get fresh bodies on the ice. Okay? Good start here. Let's go from there. I den andra perioden fick HV71 ett powerplay och återigen kunde Jonas Lotto hitta nätmaskorna. Men bara 30 sekunder senare replikerade Malmö och det var fortsatt oavgjort när 40 minuter var spelade. I pausen snackade Oskar Engsund ihop sig med målvakten Fredrik Dickov om en situation i perioden. Jag tycker ni gör det, för jag hör det hela vägen på läktaren. Ja. Det är bara att det blir för långsamt. Ja, exakt. Lite mer tryck, för då kan jag bara... För då, det är ändå bra. Det är inte sagt jättemycket innan det kom till mig. Ja, det är så mycket snö. Så jag fick det nu här ute istället för här, så det blev så jävla konstigt. Så hör jag när han sitter så... Jag hörde ju. Ja, då kom det ju typ med en gång. Ja, så det är skitbra. Men i värsta fall, för då kan du bara koncentrera på tacklingar i alla fall. Ja, exakt. Ja, jag menar. Med en sån lös så måste du hålla på grejer. Ja, för jag försökte fånga dem, jag får slå upp typ och sen försökte jag på. Men det är bra. Ja, det är bra att du lyssnar på mig. Det är alltid, det vet jag. Värmen andra. I den tredje perioden åkte laget ut i hopp om att matchen skulle avgöras genom spel. Men ett stort hål i isen gjorde att matchen fick avgöras på straffar. Där kunde till slut Oliver Kaski i HV71 segern genom en iskall straff. Och turneringssegern var ett faktum. Guy who I thought was doing a hell of a job all over the ice. He scored a really nice goal and almost fell on the penalty shoot. Hold on. Almost. He bought it, you guys bought it, he didn't. But hey, good bounce back from yesterday, good fucking job. It was a tough day, probably everybody's a bit tired, but we fucking battled our asses off, so good fucking job. Hip hip. Hip hip! Hurra! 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 Förutom 3 segrar av 3 möjliga finns det många andra saker att ta med sig hem från Gotland. Spelarna har svetsats samman och när nu laget vänder hem mot Jönköping väntar en träningsvecka innan försäsongen fortsätter.